Bam! Där är det dags för onsdagsbira och hantverksbira. Och nu börjar det bli lite så här mörkt och murrigt och jävligt och kallt ute. Så nu känner man igen Göteborg liksom. Regnet går ungefär så här. Så dags för en Imperial Stout från Odd Island Brewing i Lindome. Nästgårds kan man säga. 10,5%. Och den här ska bli spännande att prova. Den släpptes i början på september. Så den är hyfsat färsk på bolaget. Nu gör det ju ingenting om den här rackan blir gammal för Imperial Stout. Oj, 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 oj. Jag häller upp det i mitt spiegelavglas här från Artglas Vista. Du ser vilken magi de har skapat här på Odd Island. Det här är alltså en ren Imperial Stout. Inte massa marshmallows, jordnötter, kolasåser eller you name it, cocoa nibs. Allt vad det konstigt heter. Här är det malt, humle, jäst, vatten. Vetemalt också tror jag, eller om det var havre. Lite osäker. Så det är alltid gött att prova lite klina produkter också. Ibland så är det ju så jäkla mycket hokus pokus i. Kan vara gött det med. Men spännande. Ska vi ta en doft? Det gör vi. Rostat espresso-kaffe tror jag. Lite starkare kaffe liksom. Maltigt. Lite vanilj. Nästan så du får fram en fatkaraktär i den. Fast den är inte fatlagrad vad jag vet. Ja, riktigt spännande. Vi får dyka in i den. Så ser burken ut. Skål. Om doften var maffig så är det ingenting mot vad smaken är. Det var bitter choklad. Alltså hög kakao med hög alkoholhalt, höll jag på att säga. Men vad heter det? Chokladhalt, kakaohalt heter det. Och sen har du mycket kaffe. Starkt jäkla kaffe. Alltså, nästan på kaffesumpenivå alltså. Och så har du lite lakrits också. Lakrits är ju fina grejer. Och inget jävla lakrits nu, utan lite lakrits. Men det visste ni redan va? Finns också en bra skön beska som dröjer sig kvar här. Som gör att den här är en sån hantverksbira du kan njuta av en bra stund. Sätt dig i soffan med sånt här glas. Du kan bara dofta en lång stund och sen så bara njut. Fortsätt nu och njuta av era onsdag så gör jag detsamma. Skål på er och hoppas ni kommer upp till Öl och Sprit i Stockholm. För där kommer hantverksbira hålla hus både fredag och lördag. Det är om en och en halv vecka. Skål igen!